Tacka tvn, jag sa det. Helvete. Stig-Ronny Olsson. I nya hemmet, där föddes jag den 13 juli 1944. Ja, positiv och kan vara förbannad ibland. Ja, 50 psykiskt. En sjukdom som 80-90. Nej, det vet jag inte. Jag är ingen läkare. Ja, vara sig själv och inte ge upp. Och vara ärlig och stå för vad man säger. Och inte vara rädd för att säga ifrån heller. Det har jag aldrig gjort någon gång. Vilket när jag var på AVI i Växjö. Då fick jag märka det att jag jävla kan säga ifrån. Jag var ju 35 år då. Jag var inte rädd om. Jag var en 16-årig flicka som blev mobbad. Så vi spelade bordtennis. Alltid ville hon med mig. Då kom det två killar och tjej, tog ifrån racket. Och jag stod med bordtennisbollen och jag sa till den ene, du har 5 sekunder på dig att ge en racket, annars ska jag stoppa ner den här jävla bollen i halsen på dig. Då kan du skita ute. Och det gäller dig också, din fete fan, sa jag till den andra. Och du, din jävla sopa, sa jag till tjej. Jag slår inte tjej, men jag ska sparka till dig i arslet så tampongen åker upp i halsen på dig. Vinesnitsen, men det får man röra nu för tiden. Nej, det här jag la pussel och fotografering. Det var väl mina hobby egentligen. Det var ingen som lärde mig, men första köpte ju en, vad heter de? En lådkamera. Sen var det Instamatic och sådana foton. Men lådkamera var min första, och den tog jag bra bilder med. Ja, de var bra, det var ingen fel på dem. Eva och Fritjof. Ja, morsan jobbade på Jan Elkvist, hette det. Fossan var på Kärs som bonare. Ja, det var Siv och Sigge hette de. Rune. Nja, vi är väl olika allihop. Vi bodde i ett barnrikehus hette det på den tiden. Så det var tvunget att ha minst 4 barn. Så det var de som hade både 5 och 7. Och det var 31 unga i längan sammanlagt. Nej, vi har aldrig haft bil. Indianer på böjer. Vi byggde hyddor och sådana där grejer. Ja, den var bra. Jag gick i Östermalm där McDonalds ligger. Fast det var en liten träskola där. Så vi gick första och andra klass där. Och det gick år och betade där det är maskinverkstad och bilverkstad och det ena med det andra. 7 år. Det räckte för mig. Skolfröken var så snäll så den cyklade jag och en till. Det är 3 mil. Vi var på skolresa Kalmar slott. Så sa hon, där bor jag i det högra huset på vänster sida. Och det kom jag ihåg. Så vi cyklade och jag hade ingen cykel. Så jag snodde morsans cykel och fick stå och cykla 3 mil. Vi visste ju inte vad hon hette i efternamns en gång. Vi ringde på dörrarna till och frågade var fröken bor. Ja, har ni mina skolfröken? Så grannarna, ja, hon bor där. Men hon var inte hemma, men hennes mamma var ju hemma. Och hon förstod ju att det här var ju inte rätt. På Alfarenius lurade hon ut telefonnummer så ringde hon. Och då sa hon, nu sticker vi. Så vi hann tillbaka till Smedby innan de hämtade oss. Jävla utskällning fick vi. Vad då då? Mycket. Det är glömt att säga allt. Ja, vi tände eld där nere. Avskärpning med skog och sånt. Så
skulle vi koka potatis, jag och Lolle och Ulla Ekdahl. Kände vi fan vad varmt det blev bakom ryggen och började brinna hela området. Det var ankar och allt gick kvar. Det var ett jävla liv. Det höll på att bränna ner hela skogen. Det var väldigt busigt. Siv sa i hennes väninna, ska ni följa med och plocka gullvivet till mig och Lolle? Ja, vi tar stav. Nej, vi var inte intresserade. Och de har massa djur, ja då följer vi med. Men sen när vi kom fram så sa man får inte gå in där, men jag har aldrig varit blyg om det. Så jag sprang fram och frågade. Får man gå in och titta? Ja, visst så, det får ni. På den vägen var det, 7 eller 8. Bara till jag var 14 då. Ja, allt. Mata kor, rida på hästarna gjorde jag, lossade över cowboy när jag hämtade korna. Matade lammen med nappflaska, plöja och allting. Han hade inga moderna grejer, så jag lärde mig allt på en bonde. Jag var ju intresserad att börja jobba där när jag var 14, men tänkte att jag kallade mig för bonde. Så slutade jag. På Bykeberg istället. Glasarbeten på skolan och Vasarna och lite annat. Jobbade på Nybro glasbruk, Gullaskruv och Flygsfors. Ja, men du, ja det har jag gjort mest hantverk. Vasarna och Bredpressarna som står där. Ja, när jag var 16 gick jag till sjöss. Sen har jag varit ute ungefär 35 år. Det kom min första bok, Matilda Thodén, 61. Då var jag 16 och ett halvt år ungefär. När jag var på Köpenhamn så gick vi till New York, Boston och hela Amerika där. Hade vi en häst med oss från New York till Göteborg. Det var den första båten. New York och Boston, Norfolk, Baltimore, Newport News, Philadelphia, hela vägen. Sen tillbaka till New York och sen Göteborg, Köpenhamn, Malmö. Ja, jag har varit motorelev, motorman, första motorman, reparatör och maskinist. Gått hela vägen utan papper, lärt mig allt från grunden. Det är jag lite stolt över. Och i Sydafrika, där var det rasat när jag var där. Det var ingen vidare. På 60-talet, inga svarta på soffor ute, så stod det ju no colors, only white. Alla soffor och allting. Däremot så träffade jag och en kund. Vi var på en bar där i Sydafrika. Vi låg där över 3 veckor. Sa jag att det här, fan märker du, det är ju bara tjejer här. Ja men det är väl bra så här. Ja men kolla, tänk efter lite. Vi har ju hamnat på någon jävla lesbisk bar. Och precis då så frågade hon. Undrar varför det var så mycket tjejer. Så när alla vi 18 har tagit brunt bälte i judo. Men det slutade med att vi blev ihop med 2 år. Men det är en annan historia. Ja, det var inget. Hon skulle bli bonde, men det blev jag ju inte. Jag jobbar på cirkus. För jag är mycket intresserad av cirkus. De tör i mina djur eller något. Men det var ju bandboy. Ja, affischer har jag väl 8 stycken. Sen har jag varit i England och Ryssland. Och Mexiko och Danmark. Plus alla svenska cirkusar. Jag har varit på dem allihop. Ja, på den tiden, om jag går tillbaka till 60-talet, så var ju Cirkus Zoo och Cirkus Altenburg bäst. Ja, de hade ju lejon och isbjörnar och sådana grejer som jag tyckte var roligt. Men det var ju fascinerande med vilda djur. Nigeria lite när vi åkte in i djungeln med livbåten. Då var det ju lite, fick man ju se lite. Ja, lite apor och papegojor och skit. Ja, det var ju när jag var med i Hövdingens dotter. Då ville ju bröderna skulle gå över en stor stock. Skulle skjuta apor med pilbågar och vara rätt in i djungeln. Jag hade ju ruckit palmbrännvin med Hövdingen där. Men jag såg att det låg en krokodil där nere. Jag hade ju ramlat ner. Jag kunde ju inte gå över stocken som man. Så det gjorde jag inte. Så dum var jag inte. Men inte Hövdingen. Vi kan bara överens. Det var ju med deras dotter. Det var ju en bild på.
Det var ju djungeln, drack ju öl där. Gick ju där i floderna, men den båten gick och lossade olja eller vad fan vi gjorde. Där var ju Brasilien och Japan. Kristusstatyn i Brasilien. Och var på att titta på den. Där nere där vita, där går folket och tittar. Jag tänker hur stor den är. Och nu gjorde jag på min första vimpel jag köpte. Samlade på vimplar i ett slag. Så i källaren har jag ännu fler. Jag tycker det var mycket värt att få. Med allting. Elvis Presley och alla möjliga de här. Slips hade vi på den tiden. Botar och slips. Och sen en skinnjacka och en rockarjacka. Vi var societetsraggare och jag och det flera gäng. Rolle. Vi har varit ihop sedan vi var 11 år och är fortfarande ihop. Det är ganska ovanligt faktiskt. Det Rolle och jag. Nyårsafton. Nu är vi 20 år. Stadshotell i Kalmar. Där är Gröna Hilsen. Ja, det är Grön Kuras och Gin och Pommack. Det var standard. Ja, vi hade inflyttningsfest. Jag bodde ju i en trea där borta då förut när ungarna var lite äldre. Det var ju många här hos mig. Så var det en granne som slängde smällare. Så grannen under mig trodde att de sköt. Men det gjorde vi ju inte. Så hon ringde till polisen och då var det konferens i Emmaboda. Nybro, Kalmar och Emmaboda. Och så såg de ju på datan att jag hade en hagelbössa. Så det var full utrustning, 14 poliser. Med gevär och kopistrar och pistol och hela skiten. Stormade in. Alla åkte med till polisstationen och inga kläder, inga skor, ingenting. Bara slängde in oss, men då kom vi fram till att det var ju inte skjutning. Så jag fick ju tillbaka geväret ju. Så det var en redig inflyttningsfest. Vi träffas hos hygienarna. Vad heter det? Där Lidl och Systembolaget och alla hyreshus ligger. Det fanns inte då på den tiden. Men där var det uppträde och jag bodde i Malsjö då. Så jag gick ner själv och stod Maj-Britt och Anita där. Vi stod bredvid varandra, kände ju henne lite. Och sa hygienarna, ska jag spara er? De trodde vi var ihop, men det var vi ju inte. Så att vi gick in och spådde oss och 4 kronor kommer leva lyckligt länge, många barn. Sen vid Karins grill, då fanns ju inte Sibylla. Den där lilla bron är, där var taxi. Där stod Maj-Britt och Anita skulle köpa korv och jag gick dit också. Och sa att Maj-Britt skulle följa med upp till Malsjö och ta en gag. Och det gjorde hon. På den vägen är det. Så Rolle där han hade varit och sökt mig. Fan, hyresvärden sa att det stod en barnvagn utanför ditt lägenhet. Det var ju Roger då, han var ju bara några månader. Ja, det vet jag för kanske det var. Det var det ju när Maj-Britt och jag gifte oss, skämt på skämt. Klampenburg, det var inte på vanliga Tivoli utan Klampenburg, en Tivoli utanför Köpenhamn. Och jag tror vi var förlovade då. Ja, de var ju som barn i normalt Rog och Carola. Det var inget jag minns då. Det var Halmstad som gällde till farsan. Där har vi mycket. Det är ju i Japan. Jag var ihop med henne i över 2 veckor. Och hennes föräldrar sa du, jag har vackra ögon. Ja, det är många som säger så. Ja. Så ville jag skulle stanna och vara i barn där, men det gjorde jag. Och sen en i Androssan, Skuttla. Hon var ju med barn, det sa jag, men om du sen är med, det vet ju inte jag, men hon var med barn. Vi gick där ett helt år, så det är väl de två. Ja, det är väl när ungarna föddes då, och barnbarnen och så. Då var det min farfar när han hade tändsticksfabrik, det är det jag har kort på i hallen där ju. Hemmatorp här uppe, han ägde den. Ja, det vet jag inte om man var förman eller om man ägde, men han är ju fint klädd. Att Fossan hade halvsystrar, det visste jag. Men inte så jävla många, det hade jag ingen aning om. Vi har snopet faktiskt.
kunna konfirmeras utav frossan. Kryckan. Det har varit farfars. Stod upp i det silverantrop för så skulle ju pulsat upp. Va? Det var mycket och hälsade på farmor. Hon var snäll. Hon bodde nere i paradis. I sånt där ålderdomshem eller vad det heter. Hon var mycket snäll. Morfar var ju skomakare och sadelmakare. Det har jag gått på där uppe. Hallå, ja. Är ni på väg snart eller?